Magnus tackade nej till Vodnik för att han inte ville vara ifrån familjen. Lite grann som Elizabeth Höglund som nyligen tackade nej till ett toppjobb på CNN för att hon inte ville vara ifrån Andreas och Ove, de två skatorna som bor i hennes hår. Det var inte helt snäll. De följer med. Det blir tre poäng till båda lagen. Jag tycker det är för jävla roligt. Om man nu får välja frisyr, vad fan?